att de blir frälst, va? Den här ultrafräscha buden. Vad jag tror att han Janne Beberg är förhållande för som har byggt om henne. Och de här byfånarna från Klippiga bergen höll på att räkla ihjäls. Han är bra brottare, Jompa, men han har gjort en miss. Han får över den där före detta strippan, ultra läcker, och bygger om den till någon slags jävla pingstvän. Jag förstår inte. Skandal. Ja, vi har alltså Johnny B. Bad mot The Gambler. Ja, han är bra brottare. Det är en sån här... loser är han ju. Men med lite profil. Och faktiskt bra på brottas. Frankan sa ju att han är lite inte varje pall, men han vill ju tro att han är världsmästare där på träningen, det gamla, och så mycket fulgrej. Lite inside-reportage. Och jag är besviken att Frankan inte är i USA, så jag fick några som helst reportage om Cherry och Medusa. Och framförallt om Diamond Doll här. Vem fan det är som har snott hennes rapset? Vad fan ska de bli flygvärdena för baptiströrelsen? Vad fan är det? Du, han får nog sparken om man ska knäga som dealer den där lian. The Gambler. Och det är TV Champion. Det är väl den enda som har kvar sitt bälte, va? Ja, vi har ju alltså nya mästare i det mesta. Vi har ju Lex Luger och Sting som är tagteam-världsmästare. Vi har Macho Man som är världsmästare. Vi har One Man Gang som är US Champion. Och vi har alltså Johnny B. Bad som är TV Champion. Ska vi få någon brudliga nu när den här Medusa Michelle har kommit? Eller? Nej, jag tror inte. Det är för få brottare faktiskt. I och för sig, WWF körde ju det här med women's wrestling med bara en enda brottare. De hade en bara, brottare? Ja, de hade ju i stort sett bara henne, Alandra Blaise. Sen lånade de ju in någon brottare som körde då 10 matcher mot henne eller någonting. Nej, de hade en till. Som hon är på Curras med flera. Ja, Luna Vachon också. Ja, just det. Nej, en annan mindre brud som hon gick upp av fighter med. Flera fighter. En lite mindre än den här. Ja, okej då. Wendy Richter. Nej, Blaze. Alandra Blaze var hon själv. Ja, just det. Vad hette den andra då? Men det var en... Jag kommer inte på vem det var, men det var en... Jag kommer på... Jag vet vem du menar, men jag kommer inte på vad hon heter. Liten, tajt arsle, snygga bröst. Du vet vad man menar. Ja, hon var med någon gång i början. Den matchen som hon tog titeln i alla fall, Alandra Blaze. Men när Alandra Blaze kom till WCW, det första hon gjorde det var att slängde det bältet i soptunnan. Jaha, det var hon så. Hon ansåg att det var ingen större värde i det. Men tror du att den här nyfrälsta Diamond Doll för detta strippan, att hon kan komma upp och börja köras också? Eller hon bara, hon är inte ens manager, vad är hon för något? Nå, hjälpreda kanske. Jag tror nästan de har opererat tillbaka mödelsen på henne. Förstår inte vad fan. Ja, det är en skandal. Vi kanske ska kolla lite på fighten. En backdrop ifrån John Bell. Som jag sa förut, jag anser han, The Gambler, han är ju en loser, men är en bra... Han kan gå med mycket i greppen. En bra snärting och en sån som letar efter att få en egen profil. Där var det faktiskt Jompa B. Bell som missade. Såg du det? Ja, lite grann. Med han gick för nära. Kom inte upp riktigt. Nu då? Oj, oj, oj. Och sen den där när han spinner runt och drar bugg. Det såg jag. Den satt perfekt. Det var precis när den skulle där. Precis, där gäller att stänga käften när han dyker. In där. Och sen ska han knåla upp den. Nu spinner han runt helt då. Nej. Oj, snyggt! Varvar runt där och fick till en legdrop. Han fick en grej också. Ingen höjda fight direkt, men han gjorde vad han skulle. Och där har vi Diamond Doll. Ser ut som en kärn. Jag vet inte vad han håller på. Den där läsaren kan förstöra hans synder på mig. Det är inga nya upplägg med... Diamond Dallas Page. Diamond Dallas Page. Jo då, det är på väg att han ska tillbaka både titeln och kvinnan. Precis. Och det är väl bara att du får hoppas på att han tar det. Ja, det är ett klart upplägg. Han håller bara på att tjata. Allt han gör, det är en hälsning till honom. Han vill ha tillbaks bältet och han vill ha tillbaks frugan också. De kommer ju mötas på Super Bowl, så vi får väl hoppas att Diamond Dallas Page får tillbaka henne. Och då blir hon ju syndig och läskig igen, vet du. Och det är ju perfekt på tatueringar och inhållningar.
en expeditionsfight här, halvhyfsad. Då är vi tillbaka och jag är ju fortfarande upprörd över det här med Diamond Doll som har blivit fullständigt nullifierad. En katastrof här. Jag tror att Johnny B. Badman får kolla in hans läggning, för det är något skumt där. Men Bruno, vi ska snacka om nästa mainare och först bara dra lite konsekvenser av clashen. Ja, några vi hade, upplägg vi hade... som ursprang ur clashen. Ja, vi lär nog få se en fortsättning på, eller vi kommer att få se en fortsättning på Nasty Boys och Public Enemy. Och det var en jävla bra fight. Bord och det var en ganska rå fight, men det var inte meningen. Det var meningen att det skulle vara en helt vanlig fight. Men det blev ju en street fight. Och nu på Super Bowl så kommer han alltså mötas i en street fight där det här är tillåtet. Vilket det inte var nu. Och Hogan kommer släppa på det. Men jag tror att när Hogan försökte snälla till det för mycket, då fick han baksmällar också. Det fick han säkerligen, ja. Kasta marshmallows på varandra och grejer. Mera Malenko Wright där då? Nej, det utlöste väl ingenting speciellt. Man torskar ju där. Fast ja. Det är klart de har vunnit varsin gång. De har vunnit varsin gång, ja. Det som är intressant är väl kanske det här main eventet som vi senare kommer att visa idag. Då kan vi inte spekulera. Vad har vi för matcher klara till den här mainen? Ja, vi har ju samtliga matcher klara givetvis. Vi kommer få se Hulk Hogan mot The Giant. Vi kommer få se Matchman Randy Savage mot Ric Flair om världsmästartiteln. Vi kommer få se One Man Gang mot Conan om US-titeln. Vi kommer få se Johnny B. Badd mot Diamond Dallas Page om TV-titeln. Och... Jo, vi ska ju tala om vilken tid det här ska gå, för nu ska vi väl få en bra sändningstid i alla fall. Ja, det beror på vad du menar. Ja. Det var som någon kille skrev här att han var väldigt glad för att vi hade den här senaste sändningstiden, för att då fick han höra allt vad Hoa kunde hitta på. Nej, men det är så här att vi kommer sända Super Bowl på TV1000 den 7 mars, torsdag den 7 mars, 24.00, så alltså mitt i natten. Och en repris där var på bra tid också. Ja, reprisen går 11.30 på fredag dagen efter, alltså när ni alla går i skolan. Ja, jag kommer ändå snart få sparken, så jag kan säga det att de som har satt de här tiderna är ju fullständiga idioter. Och det är inte Bruno, så nästa gång när går ner i konsert så vill jag inte att ni kastar på mig och skriker vad fan har ni gjort med tiderna, för det är inte vi alltså. Utan det är några tvärbombade idioter här. Så ja, vi får se om vi får komma tillbaka nästa vecka. Bruno får väl göra det i alla fall. Ja, jag har inte nekat till det du sa med. Hörru du, har vi några intressanta grejer idag i alla fall? Ja, vi har ju just den här main eventen från Clash of the Champions som vi ännu inte har visat. Det är alltså Hulk Hogan och Matchman Randy Savage möter The Giant och Ric Flair. Någon mer? Lite lock? Någon mer pryd? Ja, vi får se VK Wall Street i ringen mot Joey Mags ihop med Teddy Long. Och kanske Sherry på bakfyllan avsidas eller någonting. Det vet vi inte, men det är såna här önskegrejer som jag har. Vi ska över till arenan och kommer jag inte tillbaka efter paus, då har jag redan fått sparken. Nu ska vi få se Joey Mags. Det är alltså den här likbrottaren vi sett ett par gånger. Och nu har Teddy Long tagit till sig honom som manager. Ja, där är han, Teddy Long. Ja, han har ju suttit och fluktat och ska igång Joey Mags. Han är inte... Han är till och med någon liten klass över Gambler, lite grann. Hör du, Wall Street, det är alltså gamla Scheister. Gamla IRS, ja. Och det är ju en superliga, men torskade inte han en fight nyligen? Det där kanske... Jag hade för mig att han torskade för några veckor sedan, men... Eller så blir han diskad, tror jag, men det är en superbra gubbe. Det ska inte Mags... Menar att de kanske varvar upp Mags här? Lanserar han eller? Ja, de lanserar honom. I och med att han har en manager så lanserar de honom väldigt hårt faktiskt. Du har ju sett att han torskar 900 fighter. Ja. Men det här är inte VK Wall Street musik, det här är Disco Inferno. Men nu förstår jag inte. Förra veckan skulle han komma, då kom han inte. Då var han och dansade på bröllopet och nu är det Wall Street som ska komma. Nu kommer inte han, nu kommer Disco Fever istället. Jag vet inte om han har tänkt sig att ställa upp istället där. Eller han bara så kommer hit och dansar lite grann. Ja, han är skön. Men du säger att de gillar inte honom egentligen, va? Publiken. Nej, det är en del som stör sig på honom faktiskt. De har ingen glimt. Du ska ju helst springa omkring med en amerikansk lagga av råla. Då är de ju rålyckliga. Fan, de måste ju ha lite glimt. Men det är väl det att de tror att det är på allvar det här. Och då kan de inte haja lite spexen. Disco Inferno. Kan faktiskt brottas en del också, men det har vi inte fått sett mycket av. Han bara håller på att jassa nu. Men nu kommer väl Wall Street? Ja, jag vet inte det. Jag känner, jo, det är Wall Street, ja. Det är en superbrottare, jag diggar honom. Där är också en gubbe med glimt. Ja, men
mycket bra ihop med Million Dollar Man. Men Million Dollar Man, han har gjort sitt. Va? Han har gjort sitt i ringen, ja. Det kommer antagligen aldrig mer komma in någon... Det är nacken. Nej, det är nacken som han skadade. Men det ska de där två, de är ju bäddingar bara två. Men han är lack att han ska sno hans fight, va? Ut därifrån. Han vill ja, han tycker väl, även han tycker väl att Disco Inferno är en Jöns. Han kör ju med sin Shaky Booty Tour. Han skulle sälja någon CD för $50 när han kostar $5 normalt. Den här mörka gubben som är manager där, har han haft alltså några bra gubbar först? Han är känd manager. Ja, han är känd manager. Han hade ju de här Tycho Scorpio och Max Alexander Bagwell ett tag. Han hade ju Ron Simmons och Butch Reed när de var Doom och världsmästare i tag team. Han har varit en mycket framstående manager, Teddy Long. Så du menar att Joe Mag skulle inte få den här managern om inte han ska lanseras hårt? Men Wall Street är ju en gubbe som kommer... Han är ju, ska ju upp i direkta toppen, eller är där. Han är redan i toppen, ja. Ett litet knä i ögat på Max, men då kan vi få se här. Ska Max kanske vinna det här kör? Det skulle ju vara normalt sett fullständigt sensationellt. Men i och med att han har den här managern kanske skulle funka det. Ja, tack vare att han har Teddy Long som manager så är det tillåtet för honom att vinna en match. Han går ju inte upp mot ett lik precis, utan han går upp mot en av de bästa brottarna också. Så att, ja, det tycker jag är konstigt. Han kunde få fint på någon sån här halvtaske som gambler eller någon sån här. Eller någon av Antonbörsen eller någon sån här. Men det skulle väl antagligen inte skapa något intresse för en sån match? Nej. Det är klart. Ja, fast Horsley lyfter upp honom ändå. Men han hade kunnat vunna efter 59 sekunder ungefär. Det måste vara någon fint bara att han Teddy Long har raggat upp den här gubben. Att han har någon annan i Wall Street. Alltså skattmasen. Det har ju faktiskt varit snack om att både Ron Simmons och Butch Reed ska komma tillbaka till WCW och att Teddy Long ska ta sig an dem som manager. Vem är Butch Reed? Butch Reed... Han körde tag team ihop med Ron Simmons. Vi har nog inte sett någon en eller två matcher utav honom. För Ron Simmons är mycket bra. Dessutom, Butch Reed har också smeknamnet Hacksaw. Så det är en spelare som har det. Och då är han bärding, så kanske blir något mellan dem två. Vad är det här nu? Han är klar, Max. Ja, Max har vunnit matchen. Johan har vunnit för att Wall Street har blivit diskad där. Varför då? Han släppte inte upp honom ifrån repen här. Jaha, han har och det löjliga är att han kunde ha vunnit för länge sedan i Wall Street. Men han ger sig på att förnedra honom bara. Och så ger han sig på Teddy Long som absolut inte är någon brottare. Alltså det är han inte. Ja, han har väl säkert tränat någonting men... Och vad har vi här? Ja? Det är Pitman. Ja. Och de är ju bärdingar bara två, så det ska jag inte få. Men han är lite någon missriktad ordningspolis där, va? Jag vet inte vad han egentligen vill säga här. Vi har sett massa bad guys här som... Ja, då klubbar han ner Pitman också. Ja, han har gett sig på både Pitman och Disco Inferno här som är två bad guys. Ska Pitman bli god då? Eller är det bara att de kan ha ett upplägg ändå? Ingen aning. Här så faller fall away, va? Ja, hans ride off. En avskrivning. Han går på. Han har inte vunnit något heller, men... Kan Pitman bli god nu eller? Ja, jag vet inte vad han skulle känna på det. Det är dags för ännu en avskrivning här. Det är kanske Teddy Long som ska få en egen polare då, att de ska köra den svängen. Och Mags har så alltså, lilla blindtarmen. Ja, Mags har faktiskt vunnit en match, men... Ja, men inte direkt moraliskt än. Där har vi Teddy Long. Ja, han får spänn. Annars börjar jag upp halva wrestlingvärlden också. Ja, det här lanserar ju Wall Street väldigt bra. Faktiskt. Mycket bra. Vet du. Mycket bra. Han har alltså förlorat en match här mot en nolla. Ändå så går han ut som segrare mot 3-4 gubbar. Ja, han har golvat 3 man. Ja, det där att han torskar så, det påverkar inte honom någonting. Men kan det ge Mags någonting att han vann på en fjärde? Ja, det kan det faktiskt göra. Han har vunnit mot Wall Street. Även om det är för diskvalifikation så har han faktiskt en vinst i protokollet.
Ja, det ja, vad ska vi säga? Det här är en sån här grej som täcker upp för framtiden. Ja, det här är alltså bygger, det är en upplägg som är på gång här. Frågan är åt vilket håll? Givetvis är det ett upplägg mellan Wall Street och Pittman. Jo, men att jag tror att det här med Max är bara en fint för att han egentligen håller på att packa upp Simmons och packa där till. I'm not here for that. Listen, it's been under my nose the whole time. I've been looking for a manager. Jaha, han behöver en manager. Let me say something, Greg Pittman. I guess what you did for me and Joey Maggs out there, you stopped the war. I guess I owe you one. But I know you've been a Marine, and I know you've been disciplined. But that's no comparison to what you'll have to do if you want to be with me. But the bottom line, Greg Pittman, is one thing. Can I trust you? Of course you can trust me. Ja, Pittman är på väg till good guy. Ja, det tror jag, för hela hans image från början är en good guy, Marine och grejer. Och Wall Street är i alla fall en bad guy. Harlem Heat och alltså inte världsmästare längre. Och det konstiga med de här gubbarna är att när de inte är världsmästare brukar de brottas riktigt bra, Bruno. Och som världsmästare är det, funkar de inte lika bra. Nej, de är inte alls lika roliga. De ska få möta, eller de har redan börjat matchen här. Bill Weaver och Johnny Bone. Det kan inte bli någon lång fight, Bruno. Sherry, hon deras manager fortfarande? Nej, hon har väl i stort sett lagt av med det sen hon började involvera sig i Parker. Och Parker är väl det slut med också nu, vad det verkar. Jaså, vadå då? Ja, det var ju det här bröllopet och Madusa Misteri gav sig ju på henne. Och det verkar som att Parker och Madusa har lite affärer ihop. Ja, därför de här porrscenerna vi skulle få se från bröllopsnatten, de frös ju inne fullständigt. Nej, hon verkade ju packad alltså på riktigt, inte wrestlingpackad utan borstad på riktigt i det där programmet. Vilket var en extra stjärna för henne. Men det blev ju inte de här snaskiga scenerna jag hade räknat med. Men du, den här, oj, snyggt! En saxspark. Men vad är den andra gubben? Han är i långdämparna, ligger han avsvimmad utanför? Nej, han har inte kommit in bara. Det här blir en tag. Ja, där är han. Han var ju spärtla utanför. Ett långkalsong och sen så några lila fransar. Kan inte vara någon höjder. Ska få maskerad på bastuklubben. En, två. Han vill inte vinna på den, va? Han bryr sig inte om att vinna på den grejen. Vad är det de vill åt nu? De vill ha... Men du, de är ju good guys också. Har de hit absolut inte good guys? Nej, det är de inte. Så var det. Och det här med att Lex Luger och Sting är champions. Luger och Sting anses väl vara god som tag team. Ja, jag tänkte tack säga det. Sting är så pass god. Precis. Men Luger snodde åt sig grejen på en fuling. Men det ska inte förvåna honom. Jävla Harlem Heat är mästare igen om 2 veckor. Jag vet inte hur. Är det 5-6 gånger de har varit mästare på plats? Nej, 4 gånger har de varit mästare. Varje gång man postar ut så ja, då är de mästare igen. Ah, checka. Och de är alltså bättre som utmanare. Jag märker en mail som inte sett på ett tag. Nej, det var det väldigt lite med dem. Men de är kvar i förbundet i alla fall. Och det är synd för att det är ett mycket bra tag team. Ja. Och de var ju världsmästare som jag brukar kalla det en minut. Men det var tydligen 9 dagar med världsmästare. Och sen kom Harlem Heat tillbaka. Men nu är de borta från titeln. Från tronen, Harlem Heat. Och det gillar jag. Men Sherry, alltså, hon klev av dem när de började limma med Parker. Ja, hon klev väl av hela tiden där för att hon var mer intresserad av Parker än Harlem Heat. Och det jävla var att vi fick aldrig se när hon klev på, eller? I den här porrrullen. Nej, det har väl inte varit speciellt mycket sådana bilder. Så Parker menar, håller du på med den här Michelle, eller vad heter hon? Medusa? Medusa, ja. Jag tror det är så i alla fall. Det är alltså wrestlingens Falcon Crest. Kan inte se löjligt. Och då har ni... Ja, jag är precis rätt. Men här, stora gubbar. Och bröder på riktigt. Och där är typ... Oj, snyggt. Men Bruno, där är typiskt. De här gubbarna är ju bröder på riktigt, eller hur? Ja. Och då snackar de aldrig om att de är bröder istället. Sen ljuger de massa i bröder och släkt och det när de inte är. Två riktiga rossar. Vad är de här Texas-gubbar från början?
Nej, de är Harlembor faktiskt. Ja, de bor i Texas nu. Så var det, men de är Harlemgubbar. Du, han håller på att spotta så en del där kommer. Och sen vi får se deras Harlem Hangover repriser, för att det är en mycket snygg grej, mycket farlig grej, den alltså voltar framåt. Harlem Hangover, alltså en Harlem baksmälla. Och det är väl tänkt att motståndaren på den här... Ja, precis. Där fick han ju en kraftig baksmälla. Där ser vi en power slam. Ja, och den är bra genomförd. Och den här stackars fjolifierade långkalsongen får mycket spö. Var det där han vann när han kom... Nej, där släpper han bara upp han, va? Nej, det var där de vann. Aha. Efteråt sen. Hej och välkommen till Wrestling News. Ett mycket intressant rykte. The Giant är på väg att bli good guy. Något som är klart däremot är att Quebecers är klara för WCW men kommer inte att börja brottas förrän i juli, för att Pierres kontrakt med WWF går inte ut förrän då. Sen ska vi säga här att senare idag kommer vi få se the main event från Clash of the Champions med Hulk Hogan och Macho Man mot Flair och The Giant. Men innan den här matchen skedde så var det ju en intervju givetvis, och den ska vi visa nu. I want to talk about a couple of guys who, three guys as a matter of fact, who personify what it means when people talk about momentum and positive momentum. If you were with us here last night at the Nitro broadcast, you saw a new WCW World Heavyweight Champion. 24 hours ago, the Macho Man Randy Savage, everybody said he didn't have anything going for him. He's here now as the new World Heavyweight Champion. Let's bring him out! Hulk Hogan, the new World Heavyweight Champion, the Macho Man Randy Savage, and from the Pittsburgh Steelers, Kevin Green. The Macho Man Randy Savage, put her there, the new WCW World Heavyweight Champion. I'll tell you what, Hulk, that's it, man. It's positive momentum. You guys personify. Well, you know something, Eric Bischoff. Now that the Macho Man won the WCW Heavyweight title, brother, you gotta admit that the Macho Man and Hulk Hogan have a lot of positive momentum. And now that we got lean, mean Kevin Green, brother, it's gonna tear everybody's heads apart tonight. I would love to see the Four Horsemen try to sneak up behind us, or I would love to see the Dungeon of Doom try to get up there, brother. Wouldn't you, Macho Man? Need a little excitement? This is what it's all about. Lean, mean Kevin Green, number 91 for the Pittsburgh Steelers. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. You know something, brothers? Now that we got half of our secret weapon on the outside watching our back tonight, brother, I know that everything's gonna be cool. But you know something, Kevin Green, brother? If that nasty, stinky, wart-infested giant was to try to sneak up behind you, or if that no-good Ric Flair, the ex-heavyweight champion, was to sneak up behind you, what would you do, brother, if they got right in your face, dude? Well, big brother, I'd put my head down, I'd have my shoulder pads on, I'd come charging and run right through them like the Steelers gonna do the Cowboys. Super Bowl Sunday, baby! Oh, brother. This guy's cool, brother, and we're on a roll. But tell them all about the final secret weapon. Well, you know something, dude? The whole wrestling world is on fire now, brother, because you and I have a lot of things going, a lot of positive momentum, and we want the same thing out of life, brother. But you know, so that cooler heads prevail, man, now that we've brought the real secret weapon here tonight to the Clash of Champions, the lovely Liz, brother, she's gonna be in our corner directing traffic. But you know something, dudes? Now that we're all brothers, now that we're all friends, we got one little problem here. You know what that is? What's that problem? You got any idea, brother? No, tell me. The problem that we're gonna have tonight after we bust up the Giant and Ric Flair at the victory celebration, which one of us
is gonna take Liz out on the town tonight, dude. Well, I'd like to know that one myself. What about the second big brother? You might have to go through me first. Let me give you a little advice. Elizabeth's gonna be tough to go through. You might have a better time and an easier time with the Dallas Cowboys, brother. Well, we all know that she's more than you can handle, dude. Whoa. Oh, yeah. We'll be back with more on a Clash of the Champions. What are they gonna do, man? I have no idea, man. Nu ska vi få se Nasty Boys. Och faktiskt en top fight. De ska få möta Men at Work. Och förra veckan fick vi se dem. Och då, det var en riktig brutalare, Bruno. Ja, jag skulle säga att det var kanske inte en riktig top fight. Men den var lite rå, speciellt när Sags fick tag på bordet. Lite rå? Det var ju när bordet gick av där sen han saftade in det pallet. Kolla upp i hörnen. Ja, jo, men först hade de en av de här säckarna då, Public Enemy på bordet, och sen så var det väl Nobb som spann runt då, och den höll ändå. Men sen lyckades de langa en av de här gubbarna i bordet med pallet för, så bordet gick av, och sen dunkade han på med det där bordet ordentligt. Så det var en riktig hårdingfight. Riktig gammal dagskör. Och om det är så att ni missar den matchen, så får ni absolut inte missa Super Bowl nu, för att då är det en returmatch mellan Nasty Boys och Public Enemy. Just. Och då är det frågan om en street fight. Ja, då blir så det samma som mot Max Payne och Cactus Jack. Då får de alltså göra de här grejerna, för att den matchen som gick på Clash of the Champions, där blev det avblåst direkt, och sen fortsätter de att brottas ändå. Nej, det var det där klassiska ansenset när de började brottas med sockervadd och hälla lemon av på varandra. Jag tror att då sa nog Nasty Boys till att det här är sista gången, för de trivdes inte då. Och de trivs när de får friska på sig det. Och då var ju faktiskt Public Enemy rätt lirare, för de var lika hänsynslösa mot sig själva då. Jag såg en match här i veckan faktiskt, där jag fick se Men at Work faktiskt vinna en match. Har du någon mörkat några egna smygfighter, Vinny? Ja, det var väl, vi fick ta bort någon match när vi körde Clash of the Champions. Och då vann faktiskt Men at Work över de här Barrio Brothers. Barrio Brothers? Ja, det var de här, Ricky Santana och Fidel Sierra. Var det de här Mr. Tequila och Burrito, de här fettsäckarna? Jag tog ut som två tequila-missbrukare som har blivit inlåst i en sån här mex-tjeckstånd, dödfläske. Jaha, så de får finta ner några halv... Ja, där, bra! Låste buggen på honom och han dök. En, två. Nej, Sax kommer släcka den här. Men de är baddingar alltså, Men at Work. De är bad guys, ja. Vad ska det vara för bad att vara på jobb och knega? Ja? Ja, det är väl deras attityd snarare. Snyggt från Sägs där. Han var beredd på att Canyon försvann från hörnet. Tycker alltid det är läskigt när de dyker som den han utanför repen och slår i kanten. För där är det hårt, Bruno. Det är jävligt hårt. Och den här liran, han får spö alltså av Jerry Sägs för att han är på jobb och knegar. Jag tycker det är ofattbart. En close line. Om han gick på A-kassan, då skulle han inte bli någon misshandlad. Jaha, nu är den här läskiga armpitten nu. Det är väl deras patentare. Deras pitstop. Åh, disgusting! Deodoranten där. Och den här Nobbs, han är ju fläskig, så det blir mycket deodoranter. Men ingenting slår när Lord Steven Regal hamnade i den där. Nej, han höll på hur länge som helst och bara kräktes. Och visar avsky. Och där kvart han in fullständigt. Iväg. Nej, han lyckas vända honom. Och en armbåge i nacken och sen plockar han upp han. Ja, Nasty är bra när de får hålla på och vara riktigt grymma. Så att mot de här Public Enemy i returfighten. Men då blir det en sån här streetfighter, alla slaskos alltså, med knogan och bord och spadar. Det är tillåtet att göra det. Ja, det är ingen som säger att de måste göra det. Men känner jag både Public Enemy och Nasty Boys rätt, så kommer de att göra det. Sen är frågan om hur pass mycket handbojor de har ifrån förbundet. Men då, när de väljer en fria händer, då brukar de utnyttja det, de här gubbarna. Hör du de här? Jag tror inte, de säger att det är en street fight, men jag tror ändå inte att de får fria händer. Nej, inte riktigt. Men at Work här,
tycker de är rätt hyfsade på brottas, men kan de lansera sig uppåt någonting eller lite halvt om halvt? Nej, de kommer vara ett halvt om halvt tag team. Slå lite losers men torska mot de viktiga gubbarna. Alltså. Och de kanske får hålla på något år så här och brottas och sen kanske lanseras upp. Ja, de kollar ju hur publiken reagerar på dem. Men Nasty Boys, det måste vara ett av de gäng som har hållit ihop längst i samma konstellation med samma namn. Ja, det är 7-8 år sedan Nasty Boys, är det? Ja, det är nog mer. 10 år säkert. Och samma gubbar, och de har väl aldrig brytit upp? Nej, det var när någon av dem har varit skadad, aldrig kört singel. Precis, men de har inte brytit upp. Har någon av dem kört med någon annan i någon tagfight? Ja, kanske någon tillfällighet. Ja, kanske någon ren tillfällighet, ja. Men de har aldrig varit upparade med någon kontinuerligt. Nej. Och Nobs tycker jag blir feta för varje gång man ser. Den här gubben är stark för Nobs är 130 på annan sidan. Frank berättade att han blev beskyld för att ha använt hormoner. Och de hade förväxlat hans dopingprov med någon annan. Så han åkte direkt upp till läkaren där, svid av sig. Och visa att den här kroppen har inte varit på ett gym på 18 månader. Hur fan tror jag skulle ta hormoner? Så att då kollar de in han Nobs kropp och då kollar de och då visar det sig att de hade förväxlat hans urinprov med någon annan. Han blev ju upprörd när de påstod att han hade något anabola steroider. Han har ju inte kropp för det. Men brottas kan de och starka är de. Ja, och agera kan de. Ja, det är de ju suveräna på. Och ser de. Ja, då kan han få en dubbel armbåge. Fruktansvärt hänsynslösa mot sig själva. De torterar inte bara andra utan sig själva också. Men det är inte bara mot sig själva de är hänsynslösa. Utan nej. Det är som Frank sa att de här killarna de vill verkligen brottas när de brottas. Det ska göra ont. Det ska göra ont. De vill ha kontakt. Och både få kontakt och ge kontakt. Ska vi se om Sägs kan komma in här. De körde dem väldigt sparsamt en period, men de kanske hade följt med gubbar då. De har väl pöjs ändå antagligen, och sen så fick de köra. Men nu verkar han på gång. Hör du, jag tänkte på det en gång här förut. Vad tog de vägen? Jag saknar dem absolut inte, men de här Bushwhackers. Ja, de har skrivit på för VCV faktiskt. Jaha. De är klara för VCV. Frågan är när de kommer. Förhoppningsvis så kommer de aldrig. Snackade med Frankan bara för någon vecka sedan och då påstod han att Steiner Brothers var mästare borta i Japan. Ja, det är jag tveksam till faktiskt. Ja, han hade snackat med Japan då och då var de... Nej, vänta, de var mästare i det här EVC, så var det. Ja, det stämmer att de har varit i alla fall. Jag vet inte om det är... Ja, det här var en vecka sedan, då var de mästare i det här EVC, så var det. De hade varit i Japan, men var i det här brutalförbundet och var mästare. Härliga aktörer. Ingen riktig snärting fight. Och när det är sådana mera presentationsfighter, då tycker jag faktiskt att det ska vara lite kortare fighter. Ja, de gör vad de ska. Här såg vi en kraftig clothesline där Chris Canyon får rejält med stryk. Kanske namnet på båda de gubbarna också. Ja, vi har ju kört dem i två matcher faktiskt. Hans kompanjon heter Mark Starr. Det är väl han som råkar ut för... Nej, det var fortfarande Chris Canyon som råkar ut för den här big splashen. Tog ju med 4 år att lära mig Nobs och Sax. Och vem är det som är inne i ringen? Nobs. Oh ja. We likes to party. We cause a lot of trouble and we bother everybody. Flamboy Rock O' Rock, Johnny Grunge, the Mac Dennis of violence, P.E., Public Enemy, in the his house. And brother, we're here. You never seen nothing like us. Cause Johnny Grunge and Flyboy Rock O' Rock, woo, they are crazy boys. And we'll be anywhere in that building. Tables, chairs, hold on to your pocketbooks, hold on to everything. Cause nothing can escape the Public Enemy. Lottie Daddy, like he said, we likes to party. 1, 2, buckle your shoe. 3, 4, knock you to the floor. Tell you what, people, we the baddest things ever hit. WCW. Peace. Public Enemy, South Philadelphia heroes.
en och annan som, eller nästan alla anser sig vara det största wrestlingfanset i världen. Men här var det i alla fall en kille från Norge som skickade in hela sitt livs memoarer. Det är alltså, fyra rader. Nej, men det är om samtliga brottare förbund och precis allting. Så att jag tänkte ge den här videon till honom för att han har hållit på och jobbat med det. Det är Sven Börje Hjorthaug i Fantoff i Norge som har fått det här. Och de har inte så mycket annat att göra i de trakterna. Jag vet faktiskt inte vart jag ligger i Norge. Men... om jag lämnar in mina memoarer blir väl de censurerade. Hör du, vad lovar vi för nästa vecka då? Jo, du ska ju lämna ut filmen. Eller jag, nej, det får han på posten. Lämna på posten, eller vad ska jag lämna den här? Ska vi låta ut något idag? Nej, jag har faktiskt ingenting att låta ut. Han har tagit alla Diamond Doll-bilder om ja, det. Ja, just det. Men de här resorna, Bruno, de är lite skumma faktiskt. De har inte jag med att göra. Vi kan ta den här tävlingen som ni ska ringa in till. Det är en ny tävling varje vecka och det är mycket fina priser. Så att ring de här telefonnumren. Sen var det väl en sak till vi skulle säga. Det är att nästa vecka får vi se debuten ifrån Road Warriors. Ja, och det är alltså Legion of Doom. Eller ja. Road Warriors, Legion of Doom, Road Warriors igen. Ja, precis. Stora grejer. Mycket stora grejer. Vi hade en intressantare till där, va? Skulle du inte fram med lite brudar eller? Jo, men det kommer. Titta på Super Brawl. Nu på torsdag. Och kan vi lova något lite ledigt? Nej, men jag kan inte lova. Jag har inte sett det än. Draftset, titta på det. Okej, på torsdag. Vilken tid? 7? 24. 24, ja. Och vi får se om vi dyker upp då.